sagt, vi är med medicin, vi luktar illa, spelar hårt. Nu kör vi! Finalen, men fan, det är kul att vara här. Dags för... Ja, här klarar man av sig som vanligt. Men Matti, vi väntar på dig nu. Okej, dags för låt nummer 2, Living the Life.
Jävlar vad varmt det är. Vi kör igång med låt 3 innan vi alla typ dör. Men nu kommer Adrenaline. Nej, det gör det fan inte. Who I am? Cover, det kom inte riktigt fram till oss. Så att, och självklart spelar vi låten som inte jag ville spela. Ja, men nu... Jag sa allt utom den här låten, men... Ja. Ingen lyssnar på basisten. Och vi hade inte så mycket tid på oss att köra, så att... Det blev vad det blev, helt enkelt, så ni får väl ta det som det... Just det, jag ska börja.
medicin, rösta på oss.